Hey, Alan nu som läser min blogg. Eller kanske kollar på YouTube. En anledning till att jag inte har videobloggat så mycket är för att jag har fått en finna. Nej, skojar bara. Jag har faktiskt inte haft tid med videobloggning just nu. Eftersom att det har varit ganska mycket jobb i skolan och jag har haft jättemycket dans och dylikt. Jag använder aldrig ordet dylikt. Idag har jag haft jättemycket grejer. Jag hade skola. Kom hem från skolan. Då var jag tvungen att gå upp med Boris. Sen när jag hade gått ut med Boris var jag tvungen att fara iväg direkt till Boden, till Skifix. Hate Skifix. Det är så tråkigt där och man får typ vänta i 3 timmar. Efter det så hittade vi ett par pjäxor och skil till mig, så det är helt ok nu inför kapitalism på tisdag. Sen får vi till Storheden. Och i Storheden så köpte vi ett par vitrandiga sockar. Kolla. De är typ knästrumpor, fast vi ska ha dem på dansföreställningen, men jag tycker de var ganska fina ändå. Faktiskt, jag tycker om den här, jag vet inte varför, jag tycker det är konstigt. Sen skulle mamma köpa mat till Boris och sen får vi hem och jag sov för övrigt i bilen för jag var jättetrött. Och sen när jag kom hem skulle jag äta mat och sen direkt ut iväg till dansen. Såklart, som jag nyss kom hem ifrån, som var på Hälsans hus och vi hade typ skitkul. Nu har jag duschat, stått i duschen och sjungt till telefon. Nej, jag skojar bara. Eller jag skojar inte. Men tänkte bara hålla er uppdaterade, så fortsätt kolla och hoppas det kommer lite mer rolig videoblogg framöver som inte bara är när jag pratar, som den här var. Hejdå! Just det! Om du ser det här, Jack, så använder jag faktiskt ditt stuff någonting idag. Så be happy about it! Sick and tired of my phone ringing. Sometimes I feel like I live in Grand Central Station. Tonight I'm not taking no calls 'cause I'll be dead today.